Inne vid hörnflaggan med skyttar som berättar. Ja, det är längst fram, vet du, men Albin Bjerkegren tvåa, Enander trea och Florén. Första skott. Bjerkegren som skjuter och den studsar upp i nättaket. Den tar nog på Antons benskydd och in i mål. Det var en bra träff och som sagt, det gäller att ha bollarna på mål. Ja, den gamla klassiska, va? 7-8. Nu bär det var, nu kommer Torén. Torén på vänsterkanten, skickar den snett in och bakåt. Snart måste det väl ringa och det gör det. Ja. Vi har 1-1 på K-bygg arena. Vem är det som är sist? Ja, det där vet du, tusan. Är det Tapper? Varvas det lite grann. Lisse Bergström som släpper iväg. Nu, oj, vilket läge. Jätteläge, Westman! Vilket, det måste. Ända är vad händer? Med, måste vara räddning med klubban först, va? Ja, det bjuder man igen. Florén som skjuter. Två gånger om, var är bollen? Man ska slå till bollen så händer ganska ofta. Och det kan ju vara så här, det var ganska milt. Och isen fortfarande inte riktigt har frysit till ordentligt. Nu kommer Albin Thomsen. Vilken fart på honom. Åh, vilken räddning av Antonen! Bra, ja. Och bra agerat av Albin Thomsen. Sitter det i huvudet nu när vi går in i slutdelen av matchen? Nej, det tror jag inte. Jag tror att de... Nej, det kan jag tänka mig. Ortman. Ja, vad skickar den? Det är mål! Sirius tar ledningen med 2-1 i matchen. Jag tror Altonen tappar in den. Mm. Ja, där slarvar du. Oskar Hulthammar räddar ögren upp det som han så ofta gör. Kommer Thomsen. Bra skridskåkning. Thomsen skjuter i mål! Thomsen skjuter i mål och gör det via stolpen, tror jag. Ja, kanske inte riktigt, men en 2 deci från stolpen. Det var ett jättebra skott efter isen. Seppenen. Är det Bjerkegren som står där? Skott kommer. Bra täckt. Bra täckt, ja. Jag vet inte om det är Sune Gustafsson som den tar på. Bra timing och kommer ut och tar bollen på sig. Det är något som har utvecklats enormt mycket just i hörnruset. Titta här, vilket läge för Tapper. Han får ju helt alena bara lyfta in 1-4. Utkast av Anton som ställer Motala-försvaret egentligen så att han kan plocka ner bollen. Seppinen åker ju in med bollen. Ja. Det är en chans för Persson som är så när gör sin första balja för den här säsongen. Ja. Tar bollen, är det räddning Andersson? Ja, Andersson eller Stolpe eller Andersson som är nära. Haraldsson. Skön och nära kommer snart. Ja, verkligen tagit på sig ledarrollen nu. Vilket läge! Ja. Rakt upp i nättaket! Är det Tedbergström? Det är Ted som fångar upp bollen och drar upp den med en backhand rätt upp i taket. Ja, bra gjort av Ted att gå runt och det enda han ville ha det egentligen var en hörna. Sökte upp motståndaren och satte bollen på benskydd och så var hörnet. Kommer han in, Ted igen. Ja, spelar bollen. Vad fint gjort till Bergström som skickar den å andra sidan rätt i gapet. Och vilket mål man det gör. Det var en riktig variant. Den där vill jag se igen på tv. Den där var bra. Den där var riktigt bra. Att hungrigt Motala som är revanschuget, det tror jag. Men sen så ska de möta ett starkt hemmalag som Sirius är. Så att, ja, det blir en tuff grej för Motala att åka till studenterna på onsdag. Vi konstaterar, Håkan, att den här matchen kuggar inte i för hemmalaget. Nej, definitivt inte.